dags att kolla upp vilken vecka jag var. Alltså på riktigt så skriver jag in gravid vecka för vecka. Och sen så går jag till mina videos. Ja, och så ser jag att förra veckan var vecka 32. Då är vi vecka 33 idag. Välkomna till vecka 33. Ja, så här ser min mage ut. Jag är på väldigt bra humör idag. Vi är hemma i Stockholm och det är 2021. Och vi mår bra och vi håller på att ta tag i livet och organiserar lägenheten, rensar ut Erikas gamla kläder eller liksom bara lägger det i lådor inför när nästa bebis hinner växa in i det. Vi bara helt rensar och organiserar och känner oss redo för 2021. Atticus börjar inte förskola förrän nu på måndag. Så just nu bara tar vi vara på sista tiden när vi har haft honom hemma. Han har varit hemma med oss nu i typ över en månad på grund av att vi har varit i Florida. Och sen var vi till var det jul och nyår och allting. Så ja, allt känns bra. Jag har inte så många nya symptom. Inte lika mycket halsbränna längre, vilket är skönt. Vad annat? Jag har fortfarande lite svårt att sova. Kissar typ 100 miljoner gånger per dag. Och sen vad annat? Det känns som att bebisen liksom inte riktigt får plats. Det är min känsla just nu, att man bara men även om jag är under alltså medelkurvan så känns det så här, bebisen får inte plats. Jag mår bra, livet är bra och jag är redo att vara i Stockholm och stanna här och göra mig i ordning för baby nummer 2 helt enkelt. Men idag så ska vi faktiskt göra en liten rolig sak. Vi ska prata om baby names. Jag satt där på YouTube förut. Baby names I love but won't be using. Så vi kommer inte avslöja våra baby names som vi tänker för den här babyn. Vi har tjejnamn och killnamn. Eller vi tror att vi har, tjejnamnet är ganska spikat, typ 100, typ 99,999%. Och sen killnamnet skulle jag säga är 95% spikat. Men då tänkte jag göra baby names that I love but won't be using, för att jag är lite inspiration och de är väldigt amerikanska. Atticus! What are you doing? Uh-oh, what happened to my camera? Uh-oh. Hi. Am I allowed in? Yeah. Mama. Hey, come near my papa. So, come mama with me. Atticus. Atticus, hello. Hi, buddy. Dad. Ska vi spela låt? Hey. Okay, what song do you want? Oh, please don't touch my camera. Please, no. Okay, ready? I'm bad to the bone. So bad, so bad. I'm bad to the... No, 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 don't touch the camera. Jag kanske inte förklarat på den här kanalen förut varför jag pratar engelska med Atticus. Jag har sagt det på min egen YouTube-kanal. Men jag är ju, som kanske ni vet eller inte vet, amerikan. Och nu har vi bestämt oss att bo i Sverige och då har det varit superviktigt för mig att Atticus kan prata flytande engelska typ med amerikansk dialekt. Alltså jag vill att min son och jag pratar samma språk flytande lika bra som jag kan. Så därför pratar jag engelska med honom, om ni har undrat det. Varför håller jag gitarren fortfarande? I do not know. Men baby names I love but won't be using. Atticus, do you want to be in this? Would you like to hear the names? All right, vi har en lista. Känns som att alla har alltid haft en babylista i babynamnlista i deras notes sen forever, om man har velat bli skaffa barn och bli föräldrar. Jag har alltid haft den och den har ändrat så mycket. Men no, please don't. All right, vi börjar med killnamn. Så de här är väldigt amerikanska och det är största anledningen varför vi kommer typ definitivt inte använda dem. Och det är på grund av att de är väldigt svårt att uttala på svenska, tycker jag i alla fall. Vi kan börja med Arlo. På svenska skulle man väl säga Arlo. Sen så har vi alltid sagt att så här, vissa namn, alltså Douglas har bott i USA i typ hela hans liv. Jag är född i USA och bott där från med, alltså fram tills nu. Så
Svenskar kan prata väldigt bra engelska, så om det är en amerikansk namn som vi älskar kommer vi köra på det ändå. Men de här tyckte vi var lite för svåra att säga. Men Arlo älskar jag. Det är också, det finns en baby monitor som heter Arlo, så det är också en anledning varför vi varit kär. Är det konstigt att döpa honom efter baby monitor som vi har haft? Nummer två är Booker. Vet inte vart jag hittat det. Gillar idén av det. Booker. Cute. Hur säger man det på svenska? Booker. Nej, Booker. Nej, det går inte. Sen så har vi Book, vilket jag tycker också är cute. Som bok, men det funkar också inte riktigt på svenska. Ja, det blir inte samma sak. Sen så har vi Bodhi. Det tycker jag är skitgulligt. Och det är gulligt på svenska också. Bodhi. Kommer inte använda den, men älskar och tycker det är väldigt fint. Sen så har vi Bowie, som David Bowie. Igen, oss, snyggt namn. Älskare, men vi har valt ett annat way to go. Sen den här är väldigt svårt på svenska. Riker. R-I-K-E-R eller R-I-C-K-E-R. Jag tycker stavning gör stor skillnad också. Så här, vissa namn vill man stava lite unika, vissa namn vill man stava om man som vanligt. Men Riker. Ryker? Nej. Finn tycker jag är gulligt. Huxley tycker jag är väldigt gulligt. Ansel tycker jag är gulligt. Ansel funkar. Och sen Atlas tycker jag är väldigt fint. Och jag vet, det finns ju Ida Vargs, nej, det är sånt namn Elvis. Vem som heter Atlas? Någon har en sån som heter Atlas. Anyway, det är jättefint namn, älskar det, men kommer inte använda det. Och mycket så här, vill man att namnen ska gå ihop, typ Atticus och Atlas, jättefint. Atticus och Arlo funkar också liksom AA-namn, eller vill man bara helt gå ifrån det. Sen tjejnamn som vi älskar, men kommer inte använda. En är Miley. Älskar det namnet, tycker att det kopplas för mycket till Miley Cyrus, obviously det är där jag fått det ifrån. Men om man bortser från någonting med henne att göra, tycker jag bara Miley är ett fint namn. Jag tycker det är gulligt att säga Smiley Miley, men vi kommer inte använda det. Vi tycker också Apple är väldigt gulligt. Dock Apple och sen på svenska äpple, nej. Det funkar inte, och jag tror Gwyneth Paltrows dotter heter Apple. Sen B-E-E är väldigt gulligt. Och jag gillar till och med B. Eloise som ett dubbelnamn. Dubbelnamn tycker jag är super fint. Men det känns väldigt amerikanskt. Folk skulle inte riktigt fatta det i Sverige. Men Eloise är ju fint på svenska. Sen så har jag Ivy. Ivy tycker jag är superfint. Det funkar på svenska, man kan bara säga Ivy. Älskar det namnet, men jag kommer inte använda det. Ensley tycker jag också är jättefint. Den är lite svårare på svenska. Ensley. Nej, men det var fint. Ensley Murray. Sen så det här namnet har jag alltid älskat eftersom jag läste boken Looking for Alaska, boktips. Looking for Alaska, så älskar jag namnet Alaska för en tjej. Väldigt unikt, coolt, men jag tror inte det funkar lika bra. Alaska, jo det är jättefint också faktiskt. Men jag tror Douglas inte helt såg på att hon ska heta Alaska. Jag, min favoritmånad på hela året är oktober, så jag gillar namnet October. Men jag gillar dock inte att säga oktober, så jag vet inte, också en no-go i Douglas bok, vilket jag fattar. Och sen det här namnet också, funkar inte på svenska, men jättefint, Wednesday. Uh-oh, Atticus! Uh-oh! Wednesday som från The Addams Family. Fun fact, Pig spelar rösten till en av tjejerna i Addams Family, i svenska animerade Addams Family. Men tycker det är coolt namn, tycker inte det funkar på svenska. Antingen måste man committa till att säga Wednesday, eller så får man säga onsdag. Det blir fel stavning, fel allting. Men det är namnen jag har. De är väldigt unika, det är det jag gillar. Lite annorlunda. Hör inte riktigt ihop, har ingen så här röd tråd. Men bara namn jag tyckt är sjukt fina. Ett till tjejnamn, så vi kommer inte använda den här gången. Men kanske om vi skulle få, om vi får fler barn och det blir liksom tjejer, så gillar jag namnet Penelope. Jag gillar att jag heter Penny och Penelope. Lite svårt att säga på svenska, men jag tror att det funkar. Man säger Penelope. Alltså så här, Penelope. Jag tycker det är fint. Men det kommer vi inte använda om det här är en tjej. Men kanske om en till blir en tjej så blir det Penny och Penelope.
tycker jag är gulligt. Men kommentera era namnförslag om ni har några. Som sagt, vi är inte helt spikad på något namn. Nu vet ni lite vad jag gillar. Jag gillar väldigt amerikanskt, väldigt unikt. Vi gillar också typ skotska namn för Douglas. Familj way back kommer därifrån. Och sen Atticus tycker vi är lite så här grekiskt. Så det är också något spår vi gillar att gå på. Men kommentera era namn för både killar och tjejer. Och så ses vi och hörs vi nästa vecka. Hello! Oh, wow! Uh-oh! Kan jag säga bye-bye? Säg bye-bye. Bye-bye. Ses i vecka 34. Ja. Hej då.